Jag tänkte läsa upp lite dikter från ett projekt jag håller på med. Så det är några utdrag. Månen sken som guld denna mörka natt. Då han klev ur sin famn lämnade åt det förflutna allt som var honom utan skärm. Tänn en tändsticka och satte världen i brand. Ovanpå kullen stod i alla tider ett livets träd som sades bära på gåtorna och mysterierna i allt vad vi är. Nu bär han den som sin fackla och ser på när gestalter som vaknar till liv drar i de linor som fäller statyerna av tider som länge sedan varit oss förbi. Jag gick med gatorna, förföljd av min skugga, jagade sin känsla, ord och profetior i en ytlig färg. I sökandet på människor som av staden blivit förrådda hoppades jag på att hitta dig vars spruckna kärna jag kunnat fylla. En mohammedan gick med huvudet böjt mot marken. Aristokraten höll sin guldiga halsduk i styr och kvinnorna nynnade alla på födelsens ouvertyr. I tomhet och ensamhet sökte jag med kärlek till alla dessa främlingar. När jag gått ner på knä för att be min bön och gränderns väg blev jag ombedd av mannen i blått att börja springa. Så hamnade jag på femmans spårvagn där jag möttes av en upprymd själ med vilken jag såg lysten kring människorna glimma. När vi blandats ihop till spårvagnslinjernas säd som skjutits ut mot gatan fann jag mig plötsligt stående på Teatergatan där det på marken låg en femma. När jag tog upp den kände jag en hand på min axel och hur hon förvandlades till helig stämma. Ångesten kastar sin skugga över oss likt höghusen i New York. Över människor som förstått att det snart kommer falla. I horisonten sitter Maria på huk och fäller förorenade tårar. För alla barn som är en korsfästa på köpcentrumets och privatsjukhusens ytliga väggar. Jag vill bara skrika mig loss från de öron som tror sig höra vad jag skriver. Och de ögon som tror sig se. Är jag vem? Vem jag är? Är jag vem? Vem jag är? Vi gick längs med gatorna i linje med vår poesi. Vi såg skatorna flyga förbi. Ängeln från himlen föll och med sin lyster omfamnade hon i mörka grän. På ett café längs med Geijersgatan hörde vi melodierna sjungas om kärlek som likt skatorna började lätta på sina vingar. Det var ängeln som gjorde sitt och bäraren som stigit ner från toppen av trappan steg återigen upp för att visa vägen mot evigheten. Varje människa behöver känna det. Hon behöver ta sig an det och våga värda dess skörhet. Sidenblomman böjs lätt av tårar som droppar men låter sig aldrig brytas av regn som faller. Godheten som hon möter öga mot öga omfamnar den som tror på vad den ser. Som tror på ljudet av varje knastrande steg.
varje skakande andetag och den vinande vind som smeker hennes nakna hud. Förförd av vingens rena fjädrar låter hon sig erövras av solnedgångens brinnande emotioner och vaknar upp i famnen som både vördar och förstör, som ger upphov till liv men kan få allting att gå upp i rök. Skönheten vilar stilla denna sommarnatt, men i drömmarna hos varje sovande människa får de värda att skakas om. Öppnar hjärtan för den nakne att dricka av. Från fönstret ser jag världen brinna. Bland ruiner och aska söker jag mig fram. Jag är en främling i allt det som en gång var mig känt. Nu går jag mot en enda plats som inte smakat på eldens skoningslösa kyssar. Och jag sjunger för regn som aldrig faller. Jag dansar runt en sol som aldrig lyser. Kullerstenstaden gråter. Blodet droppar fast från fasaden och män. Kullerstenstaden gråter. Blodet droppar från fasaden och gränderna skriker åter. Mörker, kom, ge ljus åt de ögonlösa. Skyltfönstren är nakna, dockorna själlösa och materialismen lika så. Hon ropar efter honom, stopp, stå! Men han fortsätter att gå, för tiden slutar aldrig ticka. Längs passagen hördes kaffekopparna krossas mot stenen. Han som bad hade mist livet, hans svettiga kropp. Sista dikt kommer nu. Tack för att, kul att ni har haft tålamod att stanna till sista, för det var den sista akten, men det har varit intensivt. Den heliga. När Haga öppnade sig för oss och fryspunkten mellan himmel och jord fick regnet att skrika till, följ jag ner på knä framför henne för att be en bön. En önskan om att hon skulle föda barnet av en ny tid. Jag vigde gatorna åt henne, plockade ner lysten från stjärnorna och fyllde henne med den. Till Chopins nocturner öppnade hon sitt hjärta och sa det i tystnad. Helig var det den som bär kniven vid sitt hjärta.